för Landskrona som haft ett tungt ett tag. Jag kan nog inte påminna mig ett misstag han har gjort. Men idag hann Lagerbäck knappt sätta sig innan landslagskandidaten Chaban gjorde det där misstaget. Skogs anfallskollega Peter EJ rundade Chaban och rullade in 1-0 efter bara 3 minuter. EJ 16:e i år. Djurgården svarade direkt. Djupledskungen Andreas Johansson smekte med sig bollen och la in den i Aspers högra hörn. Johansson bäst i hemmalaget ikväll. Chaban, som varit strålande på sistone, hade det inte lätt. Blårandiga backar stod och tittade på när Peter EJ bredsidade in 17:e målet för säsongen. 2-1 till Malmö efter en knapp kvart. Skog då? Ja, den här nedtagningen var kusligt elegant. Och detsamma gällde genomskäraren till EJ. En underbar passning och iskall avslutning. Hattrick för EJ. Ja, det kändes som om hela Malmö dansade och log på stadion. Och festen fortsatte. Daniel Majstorovic skallade in 4-1 på Hans Mattissons fina hörnspark. Majstorovic, euforisk. Malmöklacken lika så. För Chaban var det alltså raka motsatsen. Och det kunde blivit ännu värre före paus. Beskriv den här halvleken för din del med ett ord. Ja, tragedi. Men nej, vi får ta tag i det här nu och försöka vända på det och göra så gott som möjligt av. Kan ni vända? Jag hoppas det. Nu får vi visa verkligen hjärta och sådär för publik och allt runt omkring. Så att vi ska göra vårt yttersta. Vad tror du att Lagerbäck minns av första halvlek? Svår fråga, jag vet faktiskt inte. Nu var det uppförsbacke för Djurgården. Men hoppet händes när Kim Källström laddade i början av andra. Asper chanslös på den där. Chaban hade det fortsatt tufft. Femman var nära när Andreas Yngvesson stormade fram. Men Chaban fick assistans. Och Djurgården kom närmare tack vare Andreas Johanssons konstnummer. Men Malmö höll undan och vann med 4-3. Nu har Peter EJ presidentstatus i Skåne. Chabans och Skogstatus mer osäker. Är han en man för landslaget? Ja, det tycker jag. Jag tyckte han var jättebra, höll i boll bra och sådär, så att det är svårt att få tag på. Är Chaban redo för Lars Tommy? Ja, som sagt, han är en duktig målvakt, han har visat flera år. Så att, tycker du han visar ikväll? Det är svårt att säga, men som målvakt måste du ha hjälp av backlinje och mittfältet och forwards också. Så att man kan inte bara skylla på allt på en spelare. Det blir strax mer.